Jag heter Lars Krutoff och jag är museipedagog. Jag jobbar på Gotlands museum och bor i Follingbo på Gotland. Vilka föremål tycker du museum bör bevara i framtiden? Vilka tycker du är viktigast? Oj, vi ska beröra allt och bevara allting som berättar någonting för framtiden om oss. Och det kan ju vara allt det som präglar vår tillvaro. Det kan vara allt från så småningom med mobiltelefoner och allting. Föremålen ska ju berätta en historia. De ska ju berätta om vår tid och hur vi levde och så vidare. Så att det kan vara precis vad som helst. Om du tänker museum i allmänhet, vad liksom, om du går på dem, vad lockar dig att gå tillbaka? Det som lockar mig är att man berättar spännande historier. Att det inte bara är massa föremål som ligger bakom glasmontrar, utan att man kan få reda på människorna som levde förr. Och man berättar det på ett häftigt och snyggt sätt, då tycker jag det är kul att gå tillbaka. Vad vill du kunna göra i framtiden på museum? Så här? Jag vill kunna göra ett museum som gör precis det. Berättar jättespännande historier och som lockar alla slags människor. Så att alla förstår att det här med museum och kulturarv, det tillhör oss allihop. Både de som har levt i Sverige sedan de föddes, de som kom till Sverige för ett år sedan, de som bara hälsar på i Sverige. Alltså ett museum för alla. Där alla kan hitta någonting de tycker är spännande och intressant. Tack så jättemycket. Tack.